Ja, vi lär ju ställa den här. Wow! Vad hände där? Jäklar, är det mörka krafter? Förlåt Jesus att jag dödade den här kaninen tidigare. Då går det afton, gott folk och gott och välkomna till en ny alldeles sprudlande video på min kanal. Jag heter då Thomas som vanligt och idag så fortsätter vi med The Forest. Vad nice. Jag har precis kommit hem från vår lilla utflykt från förra avsnittet. Så det är fortfarande, det börjar skymma lite grann nu, men min röst börjar låta lite skrovligt. Det är för att jag börjar bli sjuk också, det är inte så jävla bra. Svårt att prata då. Men jag har en idé på vad det här avsnittet kommer handla om. Och jag tänker att idag så ska vi försöka, vi har egentligen två, eller ett stort mål har vi med den här videon. Ja, det är att, jävla mörkt det var. Det är att vi ska bygga den här lilla, ni vet när det är vattnet vid min bas, så finns det ju, har jag byggt en bro ner till vattnet där. Och min tanke är att vi ska ta och bygga en liten vattenbas. Ja, en vattenbas skulle man kunna säga. Vad fan ställde jag den här vagnen nu då? Där. Ah shit, alltså min halsen, alltså jag har egentligen inte så jätteont i halsen, men det är så tjock i halsen. Jätteirriterande. Och nu börjar det bli mörkt här också. Just det, apropå det. Jag har haft jävla tur. Jag blev ju attackerad av de här infödingarna off camera. För ungefär, vad kan det ha varit in game? Det kanske var 5 dagar sedan in game. Sen dess har inte jag sett en enda inföding. Det är helt sjukt. Så jag vet inte, det känns som att de ligger i bakhåll eller någonting. Bara väntar på att jag ska visa min svaghet och så ska de bara BOOM hoppa på mig. Men jag hoppas att det inte är så. Så här, timber. Så jävla svårt att se när det är mörkret. Jag börjar längst bort och plocka på mig. Där är den. Så, var den till här? Nope, det var bara en sten. Så, ni ligger kvar. Så ja. Vi behöver en hel del virke för att bygga det där så att vi tar en till innan vi går och lägger oss. Så blir det dag igen. Då blir det lite lättare att jobba. Är det bra med er då? Är det fint? Har ni haft en grym dag så här långt? Jag själv känner som sagt lite krasslighet. Och jag vet att det är många. Det är många i min omgivning också som är lite krassliga just nu. Och känner att det är någon sorts, jag vet inte. Det är väl den tiden helt enkelt på året. Att jag vet inte riktigt. När jag bodde i Japan. Då så var jag typ inte sjuk en enda gång under min tid där. Men jag tror också att det kan ha med klimatet att göra. Ursäkta, måste svälja lite äckligt snor. Ja, jag vet, det är äckligt. Men så är det ibland, vad överlever det ut i naturen? Man blir lite sjuk. Vad fan ska vi? Shit, ska vi? Sådär. Så jag tror vi kör med den här. Fan, trädvägen. Vi kör det här till vår lilla bas och sedan är det dags att sussa lite grann. Hur ser det ut med maten? Jo då, maten är lugn. Jag är fissat med ett. Det jävla hålet här nere skulle behöva fylla igen också. Jag håller på att åka ner med den här varje gång. Så, kom igen nu. Stänger vi till här så ingen kan komma in. Sådär. Ja, så ställer vi den här bara. Så är det bara att gå och slagga, om vi får göra det. Nej, vi kan inte slagga än riktigt. Det där är lite konstigt, jag har inte riktigt lärt mig det än. Men ni ser att det är en timer vid den här månaden. Så jag kan inte gå och lägga mig än. Jag måste vänta liksom på att tiden har kommit. Vad ska vi göra då så länge? Vi har en jävla massa stenar här som vi kan lägga i. Eller bygga med sen. När vi väl vill bygga en stenmur eller vidare och så vidare. Men jag tror vi spar dem så länge. Jag kan väl gå ner och visa ungefär hur jag har tänkt mig. Oh, ligger det rep? Jag tar dem. Jag älskar att det spanar rep här jättenära min bas. Det är superbra. Tyckte jag hörde någon skratta. Men det var bra, ja. Mina imaginations. Så här kommer man ju ner med för trappan. Och sen en liten platå här. Jag tycker det är väldigt fint och fridfullt. Båten ligger där bredvid. Som inte jag kan åka i och för sig, men men man kan ju bygga såna här. Vi ska se. Där har vi vaser. Vi har ju en small raft som man kan åka runt med. Dock har vi. Alltså en brygga ut.
Och sen husbåt. Alltså fatta nice. Så jag tänker så här, vi kommer bygga en brygga rätt ut så här någonting. Nu bara visar jag. Nej. Crap. Ja, hade. Så där. Nu ska vi se. En brygga ut så här någonting. Nej, varför vill ni inte? Nu är det in och knas här. Ser ni? Okej, ja men typ så där säger vi. Så där. Och sen ska man, när det här är färdigbyggt, så ska det vara ett glapp. Så att jag kan hoppa över. Alltså, så att man hoppar över vattnet så att säga. Till min husbåt. Och även den här raften som jag kan ha. Som jag kan fiska med och så vidare. Det kommer bli så jävla nice. Men, det tar vi alltså i morgonbitti. Jag ska gå och lägga mig nu så kan vi fortsätta med bygget. Ja, just det, jag har ju även det här borta. Den här som jag. Men det här blir projekt längre fram. Whoops, sorry. Jag råkade förstöra lite där. Men det blir skitbra. Nu har vi lite virke här i alla fall att börja bygget med. Och där har vi också en logg. Ja, men det blir bra. Det blir bra. Kan vi sova nu? Jag vill sova. Låt mig sova. Jajamän, vi kan sova. All right. Börjar dricka lite vatten. Jag brukar varje morgon börja med att liksom fixa ordning mat och så vidare så att man får en frukost. Det tror jag är bra. Lägger på lite mer löv. Love, feel some love. Lägger på lite köttbit. Nice. Bara vänta på att den ska bli färdig. Plockar upp lite stenar. Jag älskar att det spanar varje natt nya stenar och pinnar inne i basen. För då kan jag bara springa runt och plocka upp det. Till exempel som, här har jag en sten. Då, liksom, det är lätt bara när man ändå springer förbi att plocka upp det. Så kan man sedan slänga in det i mina behållare här. Ah, nu kan vi äta. Bon appetit, bon appetit. Ah, nu börjar det kännas lite bättre i halsen. Jag vill nog bara komma igång och snacka. Okej, okay. Då gör vi så här. Vi kollar. Nu är det lite lättare att se här. Jag vill nog inte ha den riktigt så. Jag kommer vilja ha den lite mer rakt ut. Typ mellan de här två, vad det nu är. De här två tornen. Som dock. Vrider den på sig för? Där. Det där blir skitbra. Då ska vi bara. Hur fan ska jag lösa det här nu då? Det här har jag fan inte tänkt på. Hur ska jag få ner mina logs dit? Jag får ta dem en och en då. På något vis. Anta att vi lär ju börja bara med att dra den här närmare. Sådär någonting. Ja, vi lär ju ställa den här. Wow! Vad hände där? Jäklar, är det mörka krafter? Förlåt Jesus att jag dödade den här kaninen tidigare. Men sluta göra såna här mörka krafter mot mig. Vad fan? Nu ska vi se. Okej. Fair enough. Sådär. Sådär kör vi. Okej, då är det bara att börja. Vänta. Kan jag släppa ner dem här? Eller nej, då kommer de ha vatten och kan jag säkert inte plocka upp dem. Annars hade det varit nice att bara kunna slänga ner dem. Så kan jag stå här nere sen. Do my work. Work. En till, så ja. Oh, jag tyckte jag såg någon, men det var bara en fågel. Fy, fåglar, sluta skrämma mig sådär. Åh, det kommer ju ta tid att springa upp och ner. Ja, jag har all tid i världen egentligen. All tid i världen, så länge jag inte blir anfallen. Jag har kollat lite grann på andra som har spelat The Forest, lite grann. Bara för att se liksom, ja, men hur de gör och så. Och många har problem att de ständigt blir attackerade av de här rackarns. Av de här rackarns infödingarna. Men jag måste säga det, fan jag blev ju attackerad där en liten tag. Men sen, de har hållit sig borta alltså. Jäkligt nice. Jäkligt nice kan du veta. Jaha, kan vi. Vänta, hur många behövs det? Det behövs 8. Det behövs alltså 6 stycken till. Jag tror inte jag har så många nu i vagnen, va? Nej, det tror jag inte. Ja, 1, 2, 3 har jag. Så vi får gå ut på en liten så här runda till. Helt enkelt. Men jag hade ju även en låg i mitt förråd. Så den får vi inte glömma bort. Ta den.
Och så tar vi den här förrådet här. Så gör vi så att vi tar med oss den andra vagnen ut också. Så var två vagnar. För då får vi med oss väldigt mycket nästa gång. Oh ja. Alltså jag måste säga, jag är jävligt stark att jag orkar hålla i de här. Ja, det fattas två stockar till. Fair enough, fair enough. Det här kommer bli jättebra. Tror jag. För som sagt, som jag förstått det så kan inte de här rackarna vara i vatten. De här infödningarna som jag tycker är största hotet mot mig. Men gör jag då att man måste hoppa över de här bryggorna för att komma till till exempel min bas. Då borde jag kunna ha det som ett jävligt bra skydd, tycker jag. Jag låter den här vapen. Jag chansar. Var ska vi hugga idag då? Jag har ju varit där borta rätt mycket nu. Vi drar hitåt. Vi drar hitåt. Här har vi ett par stor träd. Jag läste också att det var någon som skrev i kommentarsfältet. Och jag älskar att ni ger tips och tricks och så. För att många av er har ju, kan förmodligen spelet bättre än vad jag kan. Jag är fortfarande i upplärningsprocess. Men det var några som skrev i alla fall att... ja, vad fan var det jag skulle säga nu? Nu tappar jag bort mig. Jo, att de här infödningarna... Nej, inte hitåt! Fan! Fan! Åh, nej! Nej! Fan! Okej, man lär sig till länge man lever, I guess. Okej, det som hände var att jag hade fällt trädet över min bas, så det gick ju sönder här. Men, Tomu! Okej. Skitsamma. Sånt händer, jag lär mig mina misstag. Det var någon som skrev att de här infödningarna kan hoppa i träden. Och gå i träden. Så det var därför jag tänkte att det var bra att ta bort det här trädet nära basen. Jag har i och för sig några träd till här, men det är där jag byggt mina kojer. Så de vill jag inte ta bort. Men det är jättetack för tipsen i alla fall. Och jag borde alltså. Ja, det är nästan så att jag borde göra. Nej, vi gör så här. Vi gör det vårat mål är idag. Så får jag ta och fixa den här muren off kamera sen. Det behöver inte ni se, utan jag får hoppas bara nu att alltså Tome, vad håller jag på med? Vi ska se. Då tar vi ett träd lite längre bort nu. Jag får hoppas helt enkelt att ja, de låter mig vara i fred nu. Så jag kan få bygga min lilla mitt lilla sjöhus i fred. Men fan, vad dum jag är. All right. Så är det att överleva det. Man vet aldrig när saker och ting går snett. Så. Jag märkte också det att hoppar man så här så kan man bestämma vart den ska, åt vilket håll den ska landa åt. Och det är jävligt bra. Jävligt bra ska ni veta. Så. En till borde vara. Jajamän. Ska vi se. Ska vi ta nu då. Det är också bra på ett sätt att få ner träden. För att får jag större liksom yta. Där jag ser fritt. Då ser jag ju också på längre avstånd. Om det kommer infödning och kannibaler. Så. Hugg. Nej, inte dit. Så är jag. Frågan är om jag ska ta och... Nej, vi gör så här. En till borde vara någonstans. Vart är du? Där. Nice. Jag tror att de här tjocka träden verkar man få ut 4 av. Men de här lite smalare. Jag lägger den här så länge. De smalare träden. Så här, de är... Jag vet inte riktigt om jag kan hitta någon här. Ja, men det är några som är lite smalare. De får man 5 av. Det är liksom ingenting som jag tänkt på tidigare. Men... Okej då, fair enough. Nu kan jag ju... Nej, det kan jag inte alls det. Tänkte säga, nu kan jag ju åka igenom där. Men mina sten... Mitt stenförråd var i vägen fortfarande. Fan, det är svårt att köra här. Jag borde göra upp en bättre väg för mig. Och kunna frakta in allt där. Det vore även coolt om man kunde så här... jag ska säga... Att man kunde... Göra en typ timmer. Så här att timmer åkte
Att man kan lägga på det på ett band på något vis, att man bygger det och så här åker de automatiskt in. Jag bara slänger på det på bandet och så åker de in till basen. Jag vet inte om man kan göra det, men det vore jävligt schysst om man kan liksom uppgradera så att det gick efter ett tag. Okej, så vi kanske kan leta upp en sån här lite tynnare träd så får ni se vad jag menar. Här har vi den. Ser ni? Så där ser den ut. Så här ser den lite tjockare ut. Och jag, alltså man tänker att den här borde få ut mindre, som den är tynnare. Men det är så att jag tror att de är längre helt enkelt, så man får ut fler bitar. Make sense i och för sig då. Men, ja. Huggly. Fan, lite mörkt. Så är jag. Åh nej, jag är fan hungrig igen. Åh! Jag glömde maten på grillen, ja. Jäklar, jag åt ju aldrig den. Jag bara slängde i ordning när köttbiten på... Jäklar, den är nog sönderbränd i det här laget. Ja, det är inte bra att mat går till spillo. Men jag har mer faktiskt. Det är inte att jag har jättedåligt med mat. Så, vi har klart det här. För att som sagt, jag tror att... Kan vi ta den här också? Den är ändå sönderbränd. Så jag tror inte man får ut så mycket energi av det. Jag ska se, jag skulle kunna ta snacks. Ja, jag har ju lite snacks här faktiskt. Ska jag ta en läsk också. Sådär. Fick upp vår energi också. Håll på att vi jobbar det sista här. Så. Vänta. Jag vet inte, är den här yxan bättre till att hugga ved med? Jag vet inte. Jag sa ju det förra avsnittet också. Jag var lite osäker. Så ni får jättegärna lämna lite förslag eller idéer på hur det är. Timber! Taggar. Darapirapa. Där. Känner mig som ett värsta pro när jag bara springer runt här och bara... Skogshuggarn! Ta den här också. Upp! Slask! Jag läste även det. Jag var ju med om en flygolycka i början. Som alla vet förmodligen. Om ni har följt serien. Och... Ja, ingen energi. Måste vila. Och det här flygplanet... det hade ju ändrat plats från första till andra avsnittet. Och tydligen är det så att... Okej, du kan förramla dit. Jag tror inte det kommer ramla över basen. Nej, precis. Tydligen är det så att de gör så för att annars skulle man sätta sin bas vid flygplatsen. Eller flygplanet. För att flygplanet ger ju lite mat och sånt. Men jag hade som tur då att planet faktiskt bara var på andra sidan sjön där. Och jag har lite långtidsplaner. Vart tog de andra vägen nu då? Ja, där. Smart. Jag har lite långtidsplaner på vad jag ska göra. Det är så att om... Alltså, jag vet att de här infödningarna är också intresserade av planet. De går också till planet och letar efter mat och så vidare. Men, eftersom planet ligger på andra sidan sjön. Ni ska få se. Ska få se hur jag tänker. Nej, nu låste jag. Så. Planet är där borta. Så det är jävligt nära egentligen min bas. Men infödningarna bor där borta. Så de är också ganska nära. Men det jag tänker är att jag bygger en bro ut hit. En brygga. Och sen så fortsätter jag bygga brygga till andra sidan. Men inte än. Utan jag kommer först bygga sakta men säkert en bas. En vägg runt hela flygplanet. Med liksom här spikar och så vidare som inte kan komma in. Och då har jag liksom fri tillgång till att alltid kunna gå till flygplanet och leta efter mat och så vidare. Utan problem. Alltså det där är ett långtidsprojekt som jag liksom vill göra, men... Är den där rå eller? Nej, den borde jag kunna äta. Ja. Den var färdig. Nice. Då så. Då tar vi och drar hit vagnen också. Anledningen till att jag tog de andra träbitarna för hand, det var för att den här var full nu. Så jag fick inte plats med den på vagnen. Jag vet inte om man kan uppgradera vagnen också. Det hade varit jävligt nice. Grejen i det här också. Det här spelet är ju inte färdigt än. Utan det här är ju fortfarande alfa. Eller beta kanske. Men det är inte helt färdigt än. Så de utvecklar det hela tiden. Vilket jag tycker också är väldigt roligt. Sådär. Nu ska vi se. Nu stänger vi till den här. Så inga obehöriga kommer in. Så. Då kan vi börja arbetet här nu med att gör så här. Lägger i så.
som inte ligger och är i vägen. Ja, men precis. Då börjar vi arbetet. Wooty wooty woo. Jag ska se, det vore nice om jag kunde... Jag testar. Jag testar med en bara. Vad händer om den hamnar i vattnet? Ooh, där! Vi ska se. Fan, jag har lite dålig koll på kontrollerna. Jag tänker om jag bara snabbt och enkelt kan slänga ner den så här. Kom igen nu. Vi testar, alltså, för då slipper jag... Då kan jag bara göra så här. Förmodligen inte. Nej, det blir nog bara mer omständigt. Ah, ja. Jag skulle ju kunna bygga någon så här... Någon kana av något slag, kanske. Men, men. Woho! Nu är den här färdig i alla fall. Ser ni? Skitbra. Då ska vi bara se. Du. Large raft. Husbåt. 48 styckna. Det här vore ju tjej jävligt nice. Tror ni inte det? Jag vet inte riktigt vad ska man göra där uppe. Ser ni att det är en trappa upp också? För härifrån borde jag kunna hoppa till den. Tycker jag. Och det känns som att jag borde även kunna bygga härifrån. Från kanten. Ska ta de här som jag slängde ner också. Men jag tror inte att jag... Eller kan jag inte bygga härifrån? Vi tar bort den. Vi tar bort den. Så testar vi igen. Vi måste tänka lite. Behöver jag en husbåt eller en large? Vad är det här då? Ja, den där var inte särskilt stor. Nej, då känns det fan bättre med... Jag tror jag kör på den här ändå. Till att börja med. Kanske. Så här tror jag gör. Där! Vi kör på det där. Måste jag i vatten för att... Ja, jag kan göra så där. Ja, jag var lite drygt det också. Ja. Fair enough, fair enough. Så vi gör så här att jag kommer att fortsätta bygga på det här nu. Och jag tänker att jag bygger upp i den här videon med det virke vi har. Och sedan så tar vi även... jag kommer göra så att jag kommer bygga klart den off camera sen. Fan, jag skulle ha byggt ut den här lite till kanske. Ah, ja. Det blir jävla mycket skenande upp och ner. Men jag tror det är värt det. Jag tror fan det är värt det. Alltså om vi i slutändan liksom kan få till det. Jag ska kolla vad som händer om jag slänger ner det så här då. Jag vet liksom inte vad som händer om de hamnar i vattnet. Fan! Jag skulle väl haft något system för att liksom på ett bra sätt slänga ner. Det här kan jag nå. Ja, men det här blir jättebra. På riktigt alltså. Ska se. Ja, just det, man kan ha pinnar också. Vi behöver 32 pinnar. Och 57 stora logs alltså. All right. Då hänger vi med. Men vi kanske gör så här. Det här kommer bli väldigt upprepande för er. Bara se mig springa upp och ner. Så, det här får helt enkelt räcka för dagens The Forest. Vi ses som vanligt i nästa sprudlande avsnitt. Och glöm inte heller bort att ge en tumme upp om ni gillar den här spelserien. Lämna en kommentar om ni vill säga någonting roligt så kan jag läsa det. Och vi har som vanligt flera underbara videos att se fram emot i framtiden. Vi ses i nästa och ha det bra. Tjing tjong!